Hej och hjärtligt välkomna till den här eftermiddagen där vi ska fokusera på källkritik och källkritiska utmaningar i skolan. Jag som står ensam i studion på Internetstiftelsens mötesplats GoTo10 i Stockholm heter Björn Appelgren. Jag jobbar till vardags på Internetstiftelsen som tillsammans med Källkritikbyrån arrangerar det här eventet. Och jag vill passa på att skicka ett försenat grattis till Källkritikbyrån som nyss fyllde 3 år. Grattis på födelsedagen! Idag, den 13 mars, är det källkritikens dag och som många av er som tittar redan vet så delar ju Internetstiftelsen och Källkritikbyrån sedan 2017 ut källkritikspriset Det gyllene förstoringsglaset. Vi gör det här till personer, initiativ eller organisationer som har gjort enastående insatser för källkritik på nätet. Vilka som vann i år är redan officiellt, men vi är så många som tittar idag så att jag vill gärna ta chansen att uppmärksamma vinnarna här och nu. I år delas priset ut i 2 kategorier, allmänhetens pris och skolans pris. Det gyllene förstoringsglaset, allmänhetens pris 2023, går till mediehuset Allkompis med följande motivering. Få medier vänder sig till arabiskspråkiga svenskar och därför är det värdefullt att den som gör det är noga med fakta, särskilt i kontroversiella frågor. Det är Allkompis. Såväl när de rättar andra mediers felöversättningar som när de tillbakavisar desinformation om kidnappade barn så visar Allkompis att de står stadigt på sanningen och sina läsares sida. Och tidigare i morse så var vi ett gäng från Internetstiftelsen som överraskade redaktionen på Allkompis med tårta. Och då fick vi med oss en videohälsning av deras vd Julia Aga. Den ska vi titta på nu. Det finns många illvilliga människor och krafter ute i samhället som vill att du ska tycka och tänka på ett visst sätt för att det passar deras agenda. Men om du är källkritisk, då ökar din motståndskraft och du kan enklare ta reda på sanningen. Vi på Allkompis är jättestolta över det här priset för det bekräftar att vi arbetar på rätt sätt och det ger oss inspiration och energi att fortsätta. Och jag kan verkligen intyga att hela redaktionen var stolta och glada över det här priset. Julia Aga medverkade även i TV4s Nyhetsmorgon med anledning av det här priset tidigare i morse. Och det klippet kan ni se, vi kommer lägga upp det i chatten om det inte redan ligger där. Stort grattis Allkompis, ett mycket, mycket välförtjänt pris. Det gyllene förstoringsglaset Skolans pris 2023 tilldelas Jutta Haider och Olof Sundin för deras arbete med att synliggöra, problematisera och därmed utveckla vad källkritik är i en digital tid. I sin bok Paradoxes of Media and Information Literacy, The Crisis of Information, så visar de hur källkritiken som en del av medie- och informationskunnighet hela tiden behöver omförhandlas i ett digitalt informationssamhälle. Genom att lyfta en rad olika dilemman ger de värdefulla insikter för en framåtsyftande digital källkritik och en stärkt digital kompetens. Och givetvis så fick även Olof och Jutta tårta av oss på Internetstiftelsen och Källkritikbyrån. Men eftersom det är längre till Lund än till Sundbyberg så fick de sin tårta redan i fredags. Vi kommer ju också ha möjlighet att prata lite med Olof senare idag eftersom han är en av talarna. Men nu hörni, tycker jag att det är hög tid att sätta igång. Först ut är en internationell gäst, närmare bestämt från vårt grannland Norge. Oda Skanke har en bakgrund som lärare men är nu projektansvarig för Tänk som är skoldelen av den faktagranskande organisationen Faktiskt i Norge. Nu, idag, är hon här för att berätta hur vi kan använda professionella faktagranskares verktygslåda i klassrummet. Välkommen hit Oda. Hur är vädret i Norge? Här snöar det i Stockholm kan jag säga det. Ingenting fungerar. Näsorna rinner, rulltrapporna står stilla och trafiken, ja, den är ett haveri.
Jo, tusen takk. Det høres ganske likt ut som Oslo. Her snør det, selv om vi visste at det kom snø, så er man alltid like overrasket. Så trafikken står stille, og i kjent stil vet vi at dette her er... Nå blir det skiløyper i skogen, så det er vi glad for også. Men någonting som fungerar i alla fall, det är ju tekniken. Så att jag tänker att ordet är ditt. Varsågod. Jo, tusen tack. Som sagt så heter jag Oda Marie Skanke. Jag är här för att snacka om hur man kan bruka faktacheck och metoder därifrån i egen undervisning. Nettopp för att göra framtidens generation och medborgare trent i att tänka kritisk, men också vara rustet till att ta valg och ha meninger baserat på information som är riktig. Og hvorfor skal vi egentlig bruke metoder fra faktasjekk i klasserommet? Da tenkte jeg å bare presentere et kort bakteppe for det jeg skal prate om. Og det er nettopp fordi barn og unge bruker mye tid på mobilen, og de leser nyheter i sosiale medier. Og i sosiale medier er det ingen som passer på at informasjonen stemmer, eller at folk ikke skal la seg lure eller påvirke. Og det er heller ikke kun SVT eller Expressen som gir oss nyheter om det som skjer i verden. For før de har rukket å lese det der, så har de allerede fått krigsvideoer fra Ukraina på TikTok i mobilen sin. De får informasjon om alt vi lurer på, og ikke minst, informasjon oppsøker oss i dag. Og dere som er lærere og jobber med ungdom, kjenner dere nok igjen når jeg sier at ungdom tar med seg spørsmål inn i klasserommet som du må ta tak i der og da. Og det kan være spørsmål om Andrew Tate et godt eller dårlig forbilde, Stemmer innholdet fra disse videoene om krigen i Ukraina? Og hvordan blir det når du blir påvirket å kjøpe alt Kaja selger fordi du stoler på Bianca Ingrosso som en influencer? Og disse spørsmålene må vi ta på alvor, fordi ungdom har ikke alltid strategier for å kunne finne ut om de blir påvirket, om det de leser og ser faktisk stemmer eller ikke. Og vi vet fra forskning at ungdom bruker lite tid på å sjekke hvem avsender er og hvem de får informasjon fra. Og hvis vi lærere bruker innhold fra sosiale medier og det innholdet de ser i sin hverdag, så kan de kjenne seg igjen i det, og det bidrar til å gjøre undervisningen relevant for dem og deres liv, også når de ikke er på skolen. Og det krever at vi lærere må oppdatere vår kildekritiske kompetanse i møte med den teknologiske utfordringen vi står i dag, og vi må tenke kildekritisk på en ny måte. Og disse måtene vil komme til syne i de verktøyene jeg nå skal presentere. Fordi lærere lurer på, hvordan kan vi bruke kildekritikk og medbevissthet i klasserommet? Jeg trenger praktisk råd, jeg trenger tips til hvordan jeg kan gjennomføre det i undervisningen. Og derfor har jeg valgt å ta med tre verktøy, som i dag er tverrlesing, faktasjekk og omvendt bildesøk. Og dere skal få lov til å være med på en rask gjennomgang av disse verktøyene sammen med meg. For la oss si at jeg er en ungdom, og jeg bruker mye tid på TikTok. Jeg bruker det som søkemotor hvis jeg skal finne ut noe jeg lurer på, eller noe jeg skal kjøpe. Og plutselig så dukker denne videoen opp når jeg søker på tips om kosthold og ernæring. Og der får jeg opp en video som sier at You have been told that all vegetables are good for you. That is bullshit. Ok, stopp opp. Her må jeg se hvem er avsenderen, og hvem er han som skal gi meg informasjon om dette. Tverrlesing går ut på at du sjekker avsenderen bak informasjon. Det vil si at du sjekker hvem som er avsenderen, og hva andre kilder sier om avsenderen. Hva har denne avsenderen lagt ut tidligere, og hvilken agenda kan han eller hun ha? Så hvis vi da skal tverrlese denne her, så kan vi se at det er på en plattform som er TikTok. Det er en plattform jeg ikke vet om jeg kan stole på, fordi det er ingen redaktør som sitter og passer på at det stemmer det som legges ut der. Og jeg kan også se at hans brukerkonto heter CarnivoreMD2, og jeg kan sjekke om han har noen flere sider, og jeg kan finne ut litt mer om han. Og da kommer jeg inn på hans egen hjemmeside. Han heter Paul Saladino, og det står at han er utdannet lege, og spesielt innenfor ernæring. Hvis jeg leser litt videre på denne siden, så kan jeg så få opp at han fremmer en animalsk diet, og mener at mye av det kostholdet vi skal ha, det går ut på å spise mye kjøtt,
og animalsk matvarer. I tillegg får jeg også opp at han mener at det en del problemer med de fleste grønnsaker. Og han sier basically indirekte at grønnsaker bullshit. Så når jeg da har denne informasjonen om denne avsenderen, så kan jeg også se hva andre kilder sier om avsenderen. Jeg ser at han har blitt debunket av en del YouTube-kontor som jeg kan sjekke opp. Men jeg ser også på en annen side at det står at han utdannet innenfor alternativ medisin. Hvis jeg da ser ut hva han har lagt ut tidligere, så kan jeg se at han uttaler seg mye om mat og ernæring. Så det tydelig at han har en interesse og en agenda om å fremme hans syn på hva vi skal spise. Jeg ser også at han har lagt ut en del videoer på TikTok og ønsker å nå ut til et yngre publikum. Så hvilken agenda kan denne kilden ha? Ikke bare ønsker han at vi skal spise kjøtt, men han selger også kosttilskudd som han mener viktig for oss. Jeg kan også se at man kan kjøpe ulike t-skjorter og merch som han selger på sin hjemmeside. Han har en egen podcast som jeg finner på Spotify, og han har en kokebok som han sikkert ønsker å tjene penger på. Og med all denne oppsummeringen her, så ser jeg at denne brukeren har en klar agenda. Han ønsker å selge oss noe, og han ønsker å påvirke vår måte å spise på. Og når jeg da har sjekket opp alt dette her fra denne brukeren, så ser jeg at han har en agenda, og jeg står mye sterkere i møte med det jeg nå skal se i videoen han la ut. You've been told that all vegetables are good for you. That is bullshit. I'm going to show you five vegetables that I strongly believe are hurting you. Spinach. Popeye was full of shit. This doesn't make you strong. It just fills you with oxalates, dicarboxylic acids that cause kidney stones, that cause joint pain, and that can even lead to kidney failure when you eat lots of green smoothies. Beans, full of lectins, disrupt your gut microbiome and are implicated in autoimmune disease, also implicated in neurologic disease in animal models, like Alzheimer's. Kale, full of isothiocyanates, which will disrupt your thyroid by inhibiting the absorption of iodine. Kale is absolutely bullshit. Beets, which are also full of oxalates and a non-protein amino acid known as AZE, which may be connected with autoimmune disease like multiple sclerosis and can lead to protein misfolding, possibly neurologic disease. Celery, no Jesus channeler ever told you celery was good for you. It's full of sorrelins, which will accumulate in your skin and cause photo damage. Avoid these. Og som vi så her, så det tydelig at han ønsker å spre sitt budskap om å ikke spise disse grønnsakene. Og det helt greit å ha en agenda, det helt greit å tjene penger på det, og det helt ok å ha meninger som du ønsker at andre skal høre på. Men det gir også oss som et publikum et ansvar om å være bevisst på at denne kilden, denne avsenden, har en klar agenda som ønsker å påvirke oss. Og det må vi lære barn og ungdom når de sitter i feeden sin og scroller gjennom mobilen sin. Og vi har masse forskning som sier at den informasjonen vi mottar hver eneste dag, den påvirker oss og våre holdninger, meninger og handlinger, enten det bevisst eller ubevisst. Og når vi vet mye om kilden, så det jo klart at man blir nysgjerrig på det han sier. For det all grunn til å være litt kritisk til dette innholdet vi møtte i videoen. Og derfor må vi faktisk faktasjekke om det han sier sant eller ikke. Fordi denne videoen her et prakteksempel på noe som kan faktasjekkes i klasserommet. For han kommer ikke med egne meninger, man kommer med faktapåstander som skal være sanne. Og faktapåstander kan man faktasjekke i klasserommet, og man må plukke det fra hverandre og se på hvert enkelt element som han kom med. Og ved hjelp av visuell støtte og en plakat i klasserommet, så kan du finne ut påstanden, eller du kan finne ut hvilken påstand du ønsker å faktasjekke. Du undersøker hvem avsender Du finner flere kilder om hva de uttaler seg om denne påstanden. Du oppsummerer deg på bakgrunn av kildene du har valgt, og så konkluderer du om det kan være sant eller ikke. Og dette her en sånn perfekt visuell støtte som kan være i klasserommet når dere møter påstander som elevene kan faktasjekke. Og hvis vi da skal faktasjekke sammen, så har jeg valgt ut påstanden som han kom med i videoen, at bønner kan bidra til å forårsake Alzheimer.
Det første jeg da, ifølge plakaten, jo å sjekke avsender, som vi vet har en agenda, og vi vet litt om han fra før, for vi har jo tverrelest kilden. Det han sier rett og slett at grønnsaker bullshit. Men hva sier andre kilder? Og matportalen.no, Helsenorge og store medisinske leksikon kilder som jeg har tverrelest, og som jeg stoler på, og som jeg vet kommer med informasjon som ønsker at jeg riktig valg. Og hva sier egentlig disse kildene? De sier blant annet at bønner kan være med på å forebygge neurologiske sykdommer som for eksempel Alzheimer. Det viser at bønner en fin, med et fint kosthold for mennesket. Og hvis jeg da ser på alt det de her sier, så kan jeg oppsummere for meg selv og tenke at kidneybønner inneholder mye lektiner når de rå. Og det kan være skadelig. Hvis han viser til det, så det helt riktig. Men dette brytes ned når bønner kokes, og det det i all bønner vi får servert i butikken, med mindre de rå, og man får beskjed om at de skal kokes. Så med disse kildene her, så ser jeg også at kidneybønner med en diet, med flere andre grønnsaker som kan faktisk redusere sjansen for å utvikle Alzheimer. Så det at han kom med at bønner kan bidra til å forårsake Alzheimer uten å gi mer kontekst, det rett og slett feil. Og da har vi faktasjekket en av påstandene som han kom med i videoen sin. Og dette her jo et prakteksempel på noe deres elever også kan gjøre. De kan lage en plakat, sånn som dette. De kan lage en veggavis. Eller de kan lage en video, sånn som jeg gjorde med noe jeg faktasjekket. Nå skal jeg vise en video som gikk viralt på TikTok tidlig år, og som jeg har faktasjekket. Record yourself before and after googling where does vanilla flavoring come from? Where? Hey, try this. It's a vanilla latte. That's good. Mm-hmm. No more vanilla! That is... Denne videoen gikk viralt på TikTok i høst og startet en stor trend. Mannen bak videoen oppfordret folk på TikTok til å filme deres reaksjon etter at de hadde googlet hvor kommer vaniljetilsetting fra. Hans video har blitt vist over en halv million ganger der han avslutter med å si aldri mer vanilje. Men hva kommer egentlig opp når du googler det? Hvis du gjør et søk, kommer det opp flere kilder som sier at vaniljetilsetting i mat kommer fra beverens rumpe. I en artikkel fra 2013 forteller en dyrelivsforsker til National Geographic om en brun og klissete kroppsvæske som finnes i kjertler ved beverens anus, og at denne væsken kan brukes som smakstilsetting i mat. Kroppsvæsken lukter og smaker faktisk vanilje, og beveren bruker den til å markere sine territorier. Matkjemikere kan melke dette stoffet fra bedøvede bevere og bruke det som tilsetting i luksuriøs mat eller parfyme. Men det en minimal sjanse for at du får det servert i mat i dag. Siden denne melkeprosessen så omfattende, det utrolig sjeldent og dermed veldig dyrt. Det meste av maten vi spiser og drikker i dag med den søte vaniljesmaken kommer fra kunstige søtningsstoffer eller naturlig vaniljestang. Så vi kan trygt si at du spiser vaniljeis eller drikker kaffe latte med vaniljesmak uten at det har vært i nærheten av en bevers rumpe. Og dette et prakteksempel på at man ikke kan stole på alt man ser i sosiale medier, og det ikke verdens undergang at noen tror at vaniljetilsetting kommer fra bevens rumpe, men det handler om at du ikke vil bli lurt, og det handler om at du ikke skal spre informasjon som ikke stemmer. Og dette her også et fint eksempel for dere lærere å ta med i klasserommet, nettopp fordi det ikke så alvorstungt, det ikke så stort, og det krever ikke mye av elevene å gå i gang med en faktasjekk av dette. Fordi det aller viktigste at elevene trener seg i å stille kritiske spørsmål til den informasjonen de møter. Kan dette stemme? Har avsenderen agenda? Hvorfor ønsker denne avsenderen å gi meg denne informasjonen? Og hva sier egentlig andre kilder om saken? Og når man da har implementert disse spørsmålene og trent på det, så møter du i større grad også faglig tyngre oppgaver som for eksempel forskningsartikler, bøker eller andre nyheter. Nettopp fordi du vant til å tenke på en annen måte og være litt mer kritisk til det innholdet du møter.
Det sista verktyget jag önskar att ta fram är ett verktyg man må bruka hvis man möter innehåll där man inte har någon text eller några referenspunkter. Rätt och slett att du kun har ett visuellt innehåll som är vanskligt att spore eller vanskligt att finna ut om är sant eller inte. Och teknologin utvecklar sig jätteraskt. Vi ser stadig flera exempel på deepfakes som vi ser exempel på här, hvor det ser ut som det Tom Cruise och Paris Hilton som är sammen i en video. Men som kun är laget av en deepfake. Riktigt nog av en skuespelare som ligner väldigt på Tom Cruise, men också med artificial intelligence som gör att ansiktet ligner ända mer på Tom Cruise. Vi ser också bilder som har tagit ut av kontext. I detta exempel så ser vi vår norske Jon Almås som är blivit brukt i en falsk nyhet. Där det står att han imponerar experter med sin måte och investera i stora banker. Och om man trycker vidare så kommer man in på en länk där man ska melda sig på en bitcoin och uppge personliga upplysningar och inte minst i pengar. Och vi kan också se exempel på manipulerade bilder. Och då är det ett bilde som gick ganska viralt för ett år sedan efter att krigen bröt ut där man ser att presidenten i Ukraina Zelensky står med en drakt med ett nazisymbol på. Och det här var ju ett exempel som spredde sig fort och som väldigt många trodde på och som också underbyggde denna påståenden om att Zelensky var en nazist och Ryssland skulle denazificera Ukraina. Men vad gör man egentligen när man möter detta innehållet? Jo, man kan göra ett omvänt bildsök som jag ska visa kort i denna video nu, hvor man brukar Google Image i tillägg till andra tjänster för att se hur bilden kan vara om du får mer information runt ett bilde. Och i detta tillfälle här så tog jag ett print screen av bilden där jag kom över det i sociala medier och så sökte jag med det i Google Images. Se nu. Och här fick jag se otroligt många exempel på att bilden var spårat tillbaka till det originala bilden. Och jag kunde också se olika faktasäkertjänster som allerede hade faktasäkert och önskade ge information om att detta bilde är manipulerat och här är original. Och det är nettopp det om ett bildsök. Du söker inte efter bilder, men du söker med bilder. Och när då detta var originalbildet hämtat från Zelenskis egen Instagram-profil. Så är det någon som har manipulerat bilden och lagt det slik. Och det är också med på att sprida felinformation som kan påverka andres meninger och hållningar. Till syvende och sist, ja, och så har vi också andra bildetjänster där man kan bruka bilder till att söka. Nu brukte jag Google Images, men man kan också bruka Yandex, TinEye och PimEye som är ganska goda verktyg för att kunna känna igen ansikt och olika drag i bilder. Där kom det lite dubbelt, beklagar det. Men till syvende och sist så är det ju vem vi lyssnar till som är frågan. Och nu brukte jag otroligt många exempel från sociala medier, nettopp för det är där det spreds mest felinformation. Men med akkurat samma verktyg kan man också gå igång med en tyngre faglig kontext. Ja, vi må faktiskt checka informationen vi möter och vi må checka vem källan bak informationen är. Och som jag nämnde så är det att ungdom har ett allt för dåligt bevisst förhåll till vem informationen kommer från och vem källan är. Och detta verktyg, tvärläsning, gör eleverna bevisst på vem de egentligen lyssnar till. Enten det er forfattere, politikere, influensere eller annen informasjon de kommer over. For når de vet mer om avsenderen i møte med et innhold, så står de mer styrket
og reduserer sjansen for å bli påvirket i uheldig skala. Og det handler ikke om at man kun skal være kritisk til de man litt nysgjerrig på, eller tenker at kan ha en agenda som ikke faller innenfor din interesse, men det handler også om å ha et bevisst forhold til de gode kildene, og til de kildene du faktisk stoler på, slik at når du kan vise til informasjon eller forskning, så vet du at dette kommer fra en kilde som du stoler på, fordi du har gjort en research. Og det jo også det som fint å ha i klasserommet, nemlig visuell støtte og plakater med en oppskrift. Elever trenger oppskrifter, de trenger strategier for å gå i gang med nye verktøy. Og det å bruke eksempler fra barn og unges hverdag gjør også med på å gjøre undervisningen relevant for elevene, og gjøre det interessant og motiverende, og ikke minst gjøre at skolen blir en brobygger mellom deres hverdag etter skolen, men også i skolen. For i dag så kan jeg kjenne meg igjen som tidlig lærer at vi drev mye med kildekritikk, vi var kritiske til kilder i klasserommet, men så fort timen var over, så gikk elevene rett på TikTok og trodde på omtrent alt de så på. Og det nettopp dette skillet som vi må klare å viske ut som lærere. Og de verktøyene jeg da presenterte var nettopp tverrlesing, faktasjekk og omvendt bildesøk i møte med slik informasjon. Nå har jeg snakket utrolig fort. Hvis det noe mer dere lurer på, så det også bare å gå inn på vår nettside tenk.faktisk.no eller følg oss på Instagram. Og så det selvfølgelig bare å sende en mail. Tusen takk for meg. Stort tack Oda. Det visste jag inte i morse när jag klev upp ur sängen att jag skulle få lära mig mer om kroppsvätskor från bäverns anus. Jag gillar framförallt det här perspektivet att ta med sociala medier eftersom användningen av sociala medier skiljer sig så mycket åt mellan unga och vuxna. Någonting som man kan läsa om i våran rapport Svenskan och internet om man är intresserad av hur det ser ut. I chatten så får du beröm för begreppet tvärläsning som många här anser vara bättre än lateral källkritik. Och sen så tipsar de också varandra om att Google Lens finns på Android-telefoner för den som inte visste det. Du, jag skulle vilja ställa en fråga, för jag misstänker, du jobbar ju både som lärare och med Tänk och tillhör liksom den här faktagranskningsorganisationen faktiskt. Och så tänker jag att de granskningarna som ni gör på faktiskt inte alltid når hem. Att det, ibland predikar man för döva öron. Jag har erfarenhet av när Källkritikbyrån gör de här typen av granskningar att det kan bli rätt hetsk stämning i kommentarsfältet. Hur om man tänker att det här också inträffar i klassrummet, att man kanske predikar för döva öron där. Hur hanterar man som lärare den situationen? Det ett gott spörsmål och det är nettopp det vi ser att det kommentarfältet det kan ofta blussa upp på faktiskt och väldigt många som är totalt oeniga och tänker att vi bara finner på massa. Men när det gäller i skolan så är det ju olika spörsmål som är relevanta som man inte ska på något sätt avfeja. Så det är kanske första ting jag tänker på att det är ingen spörsmål som är för dumme och det är ingen tankar som heller inte hörer till i klassrummet. Det jag tänker är att vi må stille spørsmål til hvor de egentlig har informasjonen fra, og hvor de egentlig baserer sine meninger på. Og nå nylig så har det jo vært mange tips vi har fått fra lærere, hvor de står og har Andrew Tate som et tema som skiller klasserommet, som rett og slett polariserer et klasserom. Og hvordan skal egentlig en lærer møte dette? Og da tenker jeg jo at man ikke skal alltid søke et korrekt svar, at han dårlig eller bra forbilde, men man skal heller åpne opp for en diskusjon og få refleksjon sammen og la barn og unge komme med sine synspunkter. Men kanskje det viktigste også hva de baserer dem på. For det det viktigste at de baserer dem på informasjon som stemmer og som de bevisste på. Vi kör redan nu lite på övertid, men jag måste få ställa en fråga till. För jag vet ju om att det finns ett samarbete mellan de nordiska faktagranskarna där ni ingår. Kan du berätta lite mer bara om det och hur vi i Sverige kan använda det här? Ja, det är samarbetet Nordis som det heter, som är ett samarbete mellan de nordiska länderna, både från universitet men också faktasjekketjenester. Det bidrar till att vi kan på måte stå styrket i møte med feilinformasjon på tvers av landegrenser.
Och när jag nu snackar jag för mig själv i Tänk som är skolavdelningen och att vi drar väldigt nytta av detta samarbete nettop för vi får uppdaterade exempel. Vi får den nyaste faktasäkringen och vi ser vad som rör sig i feeden till barn och unga men också vad som rör sig på ett mer nationalt och internationellt plan. Och det är ju kanske det allra viktigaste att vi brukar ju de verktygen som faktasäkrare brukar när de går igång med sitt arbete som vi önskar att barn och unga ska lära sig själv. Återigen, stort tack. Hoppas att vädret blir bättre även där du sitter och att våren kommer snart. Från Norge till Lund och då till en av vinnarna av det gyllene förstoringsglasets skolpris. Vår nästa föreläsare heter Olof Sundin och han har i många år forskat om vad infrastrukturen för information och kunskap för med sig för medie- och informationskunnighet i allmänhet och källkritik i synnerhet. Välkommen hit, Olof. Många tack. Tack så mycket. Du, innan du sätter igång så vill jag ju säga grattis till dig och även skicka med ett grattis till Jutta för det gyllene förstoringsglaset. Ja, men stort tack för det. Väldigt fin utmärkelse. Både du och Jutta har ju intresserat er för frågor som rör just medie- och informationskunnighet under en väldigt, väldigt lång tid. Men så, förra året så kom den här boken om begreppets paradoxer och inneboende dilemman. Och jag ska väl villigt erkänna att det här gjorde ju juryarbetet mycket, mycket lättare. Men jag vill lite så här, kan du ge oss innan du börjar föreläsa här, ge oss hisspitchen. Varför ska de som tittar på det här eventet idag, mestadels lärare och skolbibliotekarier, läsa den här boken? Ja, du, alltså källkritik är ju ett fenomen som lärare, bibliotekarier hanterar varje dag. Men jag tycker att det många gånger är mycket mer komplext än vad man kanske ges utrymme för i sin vardag. Och att det därför förtjänar en fördjupad diskussion. Nu är det ingen how-to-bok, utan kanske snarare en bok som man kan göra i form av en bokcirkel kring eller en studiedag kring eller man läser olika kapitel och diskuterar tillsammans. Men jag hoppas att det finns några där ute som kan tycka att det är intressant. Så om ni inte har läst den här boken så se till att göra det och har ni redan läst den så kan det vara en idé att fräscha upp minnet. Olof, jag ska inte ta mer av din tid utan nu ska du få lära oss mer om några av de här källkritikens dilemman i skolan. Varsågod. Tack så mycket. Ja, jag ska se om jag får ordning på den här. Vad jag kommer tala om idag det är jag kommer ta utgångspunkt i något som jag kallar för informationens kris och som gör att de här frågorna är särskilt viktiga. Jag kommer också visa hur källkritik har blivit ett stort samhällsintresse men också hur komplext det är och hur det kan leda till polarisering. Och jag kommer avsluta och diskutera någonting om vad vi ska kalla för källkritikens paradoxer eller inbyggda motsättningar om man så vill. Och först då något om informationens kris. Ja, kortfattat kan man då säga att, och väldigt förenklat, att med informationens kris menar jag och menar vi i boken att kunskap i allt större utsträckning förmedlas och tillgängliggörs och tas till sig genom korta filmklipp, textfragment utan större sammanhang, andra sammanhang än de som algoritmen kanske ser. Och samtidigt så är det som jag möter när jag kollar i mina flöden kanske är någonting helt annat än vad ni möter eller min granne möter i sina flöden. Det finns en individualisering som är större idag än tidigare. Samtidigt så vet vi att det som leder till mycket interaktion är det som skapar mycket känslor. Så att spela på känslor är någonting som är oerhört viktigt i den digitala samtiden. Det finns också en bristande transparens kring hur och som gör det svårt att förstå varför jag möter det jag möter. Vad är det som gör att jag får just de här filmklippen i TikTok eller varför de här sakerna hamnar högst upp i Google-sökning? Och slutligen, de här frågorna då utspelar sig på en arena där man kan
alla att det finns en minskad tillit i många sammanhang. Även om det ser olika ut i olika frågor och i olika länder. Alltså det finns en minskad tilltro till det som tidigare kanske såg som självklara kunskapsauktoriteter som forskare, public service med mera. Och ibland är denna minskade tilliten kanske av godo för att den bygger på ett frågasättande. Men samtidigt så gör det källkritik utmanande. Och om vi då tar och tittar på, ja, vi kan ta den här bilden som covid-uppdatering som är minst ett år gammal. För alla de här frågorna blev väldigt tydliga under covid-pandemin. Den fragmenterade tillgången till massor med datainformation gjorde oss alla till mer eller mindre hobbyexperter på de här frågorna. Och pandemin diskuterades i individualiserade sammanhang i olika Facebookgrupper eller Twitter-nätverk. Och vi behöver ingen påminnelse om hur mycket känslor hela den här diskussionen skapade. Det som kan tyckas vara en strikt vetenskaplig diskussion genererade och byggde på väldigt mycket känslor. Och så som det ofta är så finns det sällan utrymme för eftertanke i de här diskussionerna. Och det utspelades också en fight kring tillit. Vem ska man lita på? Ska man lita på myndigheter? Ska man lita på forskare? Vilka forskare i så fall? Vilka tidningar? Vilka tidskrifter? Vilka auktoriteter med mera med mera? Så alla dessa frågor utspelar sig väldigt tydligt under den pandemin. Och en sak som kanske kännetecknar de här frågorna väldigt mycket, det är att man kan säga att det finns en slags, alltså de sociala medierna och hur algoritmer fungerar, så tycks det vara så att ibland att ett överordnat kriterium riskerar vara att kunskap blir en fråga om konsumentmakt. Det som är mest populärt hamnar överst, och det som hamnar överst är det vi också ser, och då blir det också mer populärt, och då kanske det också tas för givet på ett annat sätt. Samtidigt så finns det då också då en ökad grad av osynlighet. Det blir svårt att förstå var källorna kommer ifrån. Här har jag lekt lite med den nya ChatGPT och frågat om internetstiftelsen är något att ha. Och det kan jag trösta alla här med att absolut, säger chatbotten tillbaka. Och i det fallet så är det ganska oproblematiskt och dessutom sant. Men det finns ju många frågor som är betydligt mer komplexa än så. Och jag ställde en fråga om vilka utmaningar som medför chatbot för källkritik, och så fick jag en uppräkning på ett stort antal, och jag faktiskt tycker jag då väldigt insiktsfullt svar här längst ner, va? Att för att hantera dessa utmaningar är det viktigt att utbildade användare i källkritik och att utveckla och chatbota fokusera på att använda trovärdiga och relevanta källor samt att inkludera funktioner för att filtrera och kontextualisera information. Och det stämmer ju allting detta. Men att synliggöra var den här informationen kommer om i betydligt mer svåra frågor än de här är en utmaning för framtiden. Vi kan också då tydligt se att det finns ett samhällsintresse, ett ökat samhällsintresse för källkritik. Och det har att göra med då att om man tar den här gamla dokumentet som är då vad man kallar för ett unionsbrev i samband med Kalmarunionen, så är det ett typiskt traditionellt källkritisk utmaning. Vad var det här egentligen? Var det en förfalskning? Den är ju skriven på papper och inte pergament som var det vanligaste. Alla som var på det här mötet, deras sigiller finns inte heller närvarande, och så vidare och så vidare. Detta är det traditionella källkritiska dilemmat. Vad hände egentligen? Hur ser det ut? Men sen är det väldigt intressant att i Sverige så har den här frågan tagit sig från historiska seminarierummet till samhället. Och vi ser ju en läroplan som är full av frågor som berör källkritik.
Och det här är ju väldigt spännande, och det här vet ju ni som kommer från skolans värld, behöver ingen påminnelse för hur viktigt källkritik är i skolan. Men det är långt ifrån bara i skolan. Och för några år sedan kom den här broschyren i många brevlådor om krisen eller kriget kommer. Och jag var en av dem som tyckte att, men tar ni inte i lite grann nu? Och nu då, en pandemi och ett europeiskt krig därefter, så inser man att det var långt ifrån att man tog i för mycket. Och i den här lilla korta broschyren så upptar frågor som rör källkritik en sida. Var vaksam mot falsk information. Det är alltså inte bara en fråga för individen, utan det är en samhällsfråga som har uppmärksammats av en lång rad myndigheter utöver Skolverket naturligtvis då. Om vi då tittar på hur det här har kommit att polarisera, för det finns faktiskt ganska många exempel på hur källkritik och diskussion om källkritik har kommit att polarisera samhällsdebatten. Och här vill jag lyfta fram då att källkritik på ett sätt kan vara teknisk och tydlig, så som vi hörde exempel på alldeles nyss av Oda, där det finns ett tydligt exempel på var har den här bilden för ursprung med mera. Men på ett övergripande plan så är sällan källkritiken neutral metod, utan beror på vilken perspektiv man har och med mera med mera. Och det här är ingenting man ska vara rädd för, utan kanske snarare ta utgångspunkt i. För några år sedan så publicerade då krisinformation.se, gissningsvis 13 mars, källkritikens dag. Och det här är då den samlade myndighetsplattformen för på nätet. Och de publicerar Tänk källkritiskt. Och sen radas de kriterier vi är vana vid att se i sådana sammanhang upp. Och jag behöver inte gå igenom dem alla. Och det intressanta är kanske inte de kriterierna, för de känner vi igen, utan diskussionen som man kan se i kommentarsfältet, där det blir väldigt tydligt hur att många är kritiska till uppmaningen om att vara källkritisk. Och man lägger så att säga en ytterligare nivå på det här med källkritik. Att jag är mer källkritisk, för jag är också kritisk mot dem som säger till mig att vara källkritisk. Det vill säga myndigheter. Och man driver då tesen att myndigheters argumentation för källkritik i själva verket är ett sätt att tysta kritik mot myndigheter. Och det här är ingen liten sak, utan det återkommer ganska mycket i antingen i direkta ordalag eller indirekta ordalag. Och vare sig denna då kan vara berättigad ibland eller destruktiv ibland, så menar jag att det finns ändå då en vad vi i vår bok och jag här idag talar om som en slags destruktiv källkritik. Det vill säga en slags källkritik som medvetet har som syfte att minska tilliten till de traditionella kunskapsinstitutionerna i samhället, såsom morgontidningar, bibliotek, skola, myndigheter, forskningsinstitutioner, public service med mera. Och den här bilden är nästan fantastiskt träffande. Det är alltså en reklamposter för det Russia Today, som är ryskt mediebolag, och dess engelskspråkiga kanal, som just hade en slogan som Question More som sitt motto. Och i det här fallet då Climate Change, Science Fact or Science Fiction, Question More. Det vill säga, som driver tesen att man ska ifrågasätta det som myndigheterna tror på. I det här fallet kanske det, beroende på hur man ser på det, är mer oskyldigt, men det handlar om att i någon utsträckning bidra till att destabilisera etablerade sanningar kring myndigheter och kring forskning och med mera.
Jag har i min forskning gjort också en massa intervjuer av lärare, av elever och tonåringar med mera. Och jag ska bara lämna ett par exempel här. Två citat. Som på en fråga om vad källkritik är svarade en lärare då, visserligen i ett längre resonemang, men att man inte ska lita på det man ser eller hör. Och en annan elev då menade att man inte ens kan veta om jorden är rund om man inte har sett det själv. Och han påstår då att jag är alltid kritisk till allting. Och detta är då vad man skulle kunna kalla för en extrem form av källkritik. Där det saknas tillit till andra än sina egna sinnesintryck. Det vill säga, jag kan egentligen inte lita på att jorden är rund om jag inte har sett det själv. Och det är ett extremt uttryck för att man litar inte på andras bedömningar av en fråga. Det kan tyckas vara komiskt, men om man översätter det till mera vardagliga och viktiga frågor så blir det allt annat än komiskt. Och här kan man påminna om att det är en sak att granska informationens innehåll och det är en annan sak att granska den källa som förmedlar informationen. Det vill säga, många gånger så är det otroligt svårt för mig som enskild individ att granska om ett innehåll stämmer i en nyhetsartikel eller med mera. Jag kan inte veta exakt vad som händer på marken i Bachmut i Ukraina eller hur demonstrationerna ser ut i Iran eller med mera. Jag måste så att säga i någon utsträckning lita på den källa som förmedlar detta. Och gör jag inte det så kan jag inte uttala mig om någonting om jag inte har sett det själv då. Och man kan då tala om olika relationer till källkritik. En slags nihilistisk källkritik som utgår från att vi kan inte veta någonting om vi inte själva har sett det. Och sen då en slags pragmatisk källkritik som har någon slags rimlighetsresonemang att den här tidningen eller den här kanalen eller den här forskningsinstitutet de brukar inte komma med osanningar. Det innebär inte att allting som står i tidningen eller allting som publiceras i denna kanalen eller alla forskningsrapporter alltid stämmer. Misstag kan alltid göras, det förekommer gott om fel och alla myndigheter har definitivt inte rätt. Men och därför så är det ju naturligtvis ingen blind tillit som förespråkas i det som jag kallar här pragmatisk källkritik. Men det finns ändå en skillnad i synsätt där den nihilistiska källkritiken, även om inte det är syftet, så riskerar den att få en slags negativa konsekvenser. Och här har jag funderat en del på vad menar vi egentligen med kritik i källkritik? Och är det så att det här begreppet som har blivit så populärt i Sverige, källkritik, för att diskutera detta, har kommit att få in att just kritik har kommit att dominera vår diskussion kring källor? Jag kollade ju inför det här i Svenska Akademins ordlista där man har lite olika typer av kritik eller kritisk. Där en är klandrande och en är granskande. Och jag skulle vilja säga att i den allmänna diskussionen och som de här exemplen från skolan jag visade på tidigare så har den här klandrande, att hitta fel, kommit många gånger att dominera. Det är enkelt att kritisera och fokusera på det negativa, att leta fram enkla fel. Men kanske borde vi ha en bredare syn på vad kritik kan vara. Då tänker jag på hur vi talar om teaterkritik till exempel, eller filmkritik. Det går ju inte ut på att kritisera filmen på alla sätt, utan också lyfta fram positiva sidor. Att förklara filmen eller teaterföreställning, sätta det i ett sammanhang, att ge en bredare förståelse. Och när vi talar om det så kommer vi närmare en slags, och då gick jag vidare och tittade på den grekiska definitionen som just understryker att det handlar också om att vara förmögen att urskilja, att bedöma.
Och det menar jag då är någonting mer än att bara kritisera. Och jag tror att vi borde kanske fundera på hur vi talar om källkritik. Så det borde vara någonting mer än att bara lyfta fram en kritik i bemärkelsen att någonting är dåligt. Även om det också ska finnas där. Om vi då kommer till den här boken är då full med källkritikens paradoxer. Och jag kan verkligen inte gå igenom några av dem här idag. Men jag ska lyfta ett par av dem i alla fall. Och den första då är en slags tillitsparadox. Och den bygger på att källkritik som idé, som fenomen, utmanar den här absoluta tilliten till information och informationskällor. Det är klart att vi inte ska vara blint tro på allt vi möter. Utan källkritik bygger på att vi ska ifrågasätta. Och samtidigt så kräver källkritik någon slags tillit för att vara meningsfull. Du ska ifrågasätta det du läser och ser, men om vi inte ska hamna i den här rent nihilistiska källkritiken där vi bara litar på det som vi själva har sett, så krävs det en slags tillit för att källkritik ska kunna fungera. Det måste finnas en slags position i samhället utifrån vilken olika informationskällor kan bedömas. Och det ska man hårdra det då kan man säga att det är den här positionen som det jag har talat om som en destruktiv källkritik vill förstöra eller vill i alla fall utmana. Och en annan sån här paradox då som vi vill lyfta, det är neutralitetsparadoxen. Om neutralitet likställs med att alla källor är lika mycket värda, är man också neutral mot de värderingar som medie- och informationskunnighet strävar efter att uppnå, såsom demokrati och alla människors lika värde. För det är ju så att källkritik kan användas för precis motsatsen till de mål som källkritik brukar ha för att skapa misstro. Källkritik är inte en neutral metod återigen, va? Utan i många frågor är den styrd av ett värdesystem som vi har. Ett demokratiskt och inkluderande värdesystem är inget neutralt, men det är också någonting som vi ska vara stolta över och inte se som ett problem att det inte är nu. Så avslutningsvis då, några försök till att skicka med någonting här. Och det är då att vi behöver utveckla en analytisk förståelse för vad ett kritiskt granskande av informationens infrastruktur är och vad det innebär. Och också naturligtvis en praktisk kunskap så som vi såg exempel på från Oda här. Men vi behöver förstå i en bredare bemärkelse så att vi inte bara fastnar i att koppla de här frågorna till respektive ny teknik, utan att kunna diskutera på ett bredare sätt. Och det är någonting som jag och Jutta har skrivit om tidigare som vi har kallat för sökkritik. Detta är ju en lek med ord förstås. Det handlar om att kunna alltså inte bara vända den kritiska blicken till en enskild informationskälla, utan också till de system eller informationssystem eller digitala plattformar eller sökmotorer som gör att vi tar del av de här enskilda informationskällorna. Och då att vi behöver också utveckla en analytisk förståelse för balansen mellan ett renodlat ifrågasättande och en överdriven tillit, det man då kan kalla för källtillit, som absolut inte ska vara någonting annat än källkritik. Utan jag menar att den här diskussionen om vad som om källkritik också ska innefatta, som jag har försökt här idag, en diskussion också om tillit och när är tillit rimlig, när är ett ifrågasättande rimligt. Och min poäng är då att ett renodlat fokus på det negativa riskerar då att bli någon slags destruktiv källkritik som i sin tur omöjliggör källkritiken som sådan. Och det här har vi kommit att tala om då som källtillit. Och
Jag tror att jag och jag ska säga också att så här ser den senaste boken vi har skrivit ut till vänster och en annan bok vi har skrivit till höger, och jag kan glädja den som eventuellt är intresserad av att veta mer om detta att båda de här böckerna faktiskt finns som open access. Så jag talar inte i egen sak här på det sättet. Bra, men jag tar och slutar där, Björn, och säger tack för mig. Stort tack, Olof, och jag kan meddela alla som tittar att vi har, och dig Olof, att vi har lagt ut en länk i alla fall till Paradoxboken i chatten, så den hittar man lätt där. Jag fastnade lite på det här med den klandrande källkritiken och att vara kritisk till allt, och vill lite ställa samma fråga till dig som jag ställde till Oda, fast lite annorlunda formulerat. Alltså, hur tänker du kring, alltså, hur kan man hantera det här som lärare eller skolbibliotekarie när man möter elever som har det här förhållningssättet till information och fakta och forskning, alltså när källkritiken inte räcker till? Ja, för det första så kan man ju föra en diskussion om att kunskap inte är ett val på en marknad, utan det är någonting annat. Man kan också diskutera och lyfta fram journalisters och forskares arbetsmetoder för att visa att det finns inbyggda kontrollsystem och kvalitetssystem, även om både journalister och forskare också har fel. Samtidigt så vill jag ändå lyfta fram att det här är inte någon sån här enkel lösning. Och den som inte vill tro kan man inte övertyga och tro genom en kurs i källkritik. Utan de här frågorna är ett samhällsproblem som också måste ses och lösas som ett samhällsproblem. Och den enskilda läraren ska inte skuldbeläggas för att inte kunna hantera en situation i klassrummet. Det är ungefär som att säga att hur ska du lösa som individ klimatförändringen om havsnivån ökar? Ska det vara en förmåga att lära sig simma, eller ska det vara att ta tag i det som ett samhällsproblem tillsammans? Va? Så att det är inte bara ett individproblem, men man kan naturligtvis göra en hel del. Mm. Jag ska säga det också till alla er som tittar, att Olof pratar om både sökkritik och källtillit på internetkunskap.se i två artiklar som vi har intervjuat honom till där. Det här är ju, du har ju precis mottagit också ett källkritikspris, och du är inne på föreläsningen här och nosar på begreppet källtillit, ett begrepp som du också är inne på ibland missförstås i debatten, att det liksom ställs i motsättning till just själva källkritiken. Kan du utveckla lite mer hur du tycker att det här begreppet ska användas? Alltså, jag menar ju att återigen, när vi arbetar med de här begreppen så var det ju en lek med ord. Va? Det var källkritik, sökkritik och källtillit. Och jag kan förstå att det fastnar, och när någonting fastnar så får det vingar och ges lite grann olika förståelser. Men jag tror ändå att det här begreppet, jag menar ju att den här tillitsfrågan måste diskuteras som en del av källkritiken. Inte någonting som någonting annat än källkritik. Men det har ändå tjänat den här rollen av att problematisera den här ensidiga kritiska, där man tror att bra källkritik bara är att hitta fel, utan det också kan vara mer komplext än så. Men jag har också sett en del sätt att hantera det här begreppet som kanske inte ligger nära med ingen ursprungliga idé om vad det skulle innefatta, där det nästan ses som någon slags alternativ till källkritik. Det menar jag ju inte. Nej. Då vet vi det nu, alla vi som har tittat i alla fall, att det är en del av källkritiken. En avslutande fråga. Jag lyssnade på P4 Malmöhus i morse när du intervjuades med anledningen av priset. En intervju som, när man lyssnade live, då var något förvirrande, eftersom du då misstogs för att vara en av Allkompis redaktionsmedlemmar. Men det skötte du bra. Du fick frågan där hur man kan hjälpa barn och ungdomar att navigera i det här informationsöverflödet som vi har i vår digitala tid. Och då sa du att ja, man kanske inte ska nämna ordet källkritik, för det kan uppfattas som tråkigt. Det här vill jag också att du utvecklar lite. Ja, nu skjuter jag mig själv i foten här då. Men jag tror att
det är i alla fall min erfarenhet att många barn och unga är så otroligt trötta på det som de kan uppleva som tjatande och källkritik. Och möjligtvis kan det ibland vara orättvist och ibland möjligtvis kan det vara rättvist på så sätt att man kanske inte alltid har utvecklat den här förståelsen av vad källkritik kan vara, och kanske blir det lite platt ibland. Men hur som helst så tror jag att man ibland i alla fall kan, det kan vara en fördel om man talar om de här frågorna med andra ord än källkritik. Särskilt om man ska göra det vid sidan om skolan, eftersom källkritik uppfattas som så mycket som en skolkunskap. Man kan tala istället om vad är det du möter och diskutera vad det är man möter i TikTok och hur det eventuellt kan påverka och vad man kan göra för att så att säga, också sådana knep som ordar kommer där, va? Men jag tror många gånger att många ungdomar stänger ner om man talar om källkritik. Mm. Som begrepp, inte som innehåll förstås. Tack så mycket, Olof. Det får bli dina sista ord. Och återigen ett stort grattis till både dig och Jutta. Du får hälsa henne så gott när du träffar henne. Vi ska raskt hoppa vidare i sändningen och vår nästa talare ska borra lite djupare i den här frågan som jag har ställt till både Olof och Oda, nämligen vad gör man när kritiskt tänkande inte räcker till i klassrummet? Christer Mattsson är föreståndare på Segerstedtsinstitutet vid Göteborgs universitet och hans forskning kretsar kring extremism och hur vi kan bemöta det genom undervisning. Och idag är han här för att lära oss mer om något så spännande som faktaresistensens socialpsykologi. Välkommen hit, Christer. Tack så mycket. Du, tekniken funkar. Du sitter i USA, ska vi säga. Ifall det hackar lite så är alla medvetna om det. Men det verkar ju som att vi har tekniken med oss i alla fall. Det får vi hoppas. Ja, och då är det bara fritt fram för dig att köra, tänker jag. Ja, tack så mycket. Det är jätteroligt att vara här och det är ett väldigt angeläget ämne. Att vara forskare är ju ett hopplöst uppdrag. Varje gång man tycker sig ha kommit på någonting smart så visade det sig snart att det var ganska många som hade kommit på det tidigare. Och om det visar sig att ingen har kommit på det tidigare så brukar det bero på att det inte var så smart. Men nu har jag i alla fall ett begrepp som jag har jobbat med ett tag för att beskriva den del av världen och den tid vi lever i. Och då vågar jag påstå att vi lever i en demokraticentrisk världsbild. I högtidliga tal så brukar vi säga att vi kan inte ta demokratin för given och att varje generation måste återvinnas till demokratin. Men ändå tror jag nog någonstans att vi ser demokratin inte bara som överlägsen så att säga, och det tror jag kanske att vi har all anledning att göra, men att vi ändå ser den som någonting självklart i bemärkelsen att alla är på väg i den riktningen. Men om vi tittar oss runt omkring i världen så kan vi snart konstatera att demokratin som helhet är inte på väg åt rätt håll. 13% av mänskligheten lever i fullgångna demokratier. 70% av mänskligheten lever i fullgångna diktaturer. För några år sedan så fanns det 42 fullgångna demokratiska länder i världen. Idag är det nere på 34, så vi är tillbaka till siffror som är före 1989. Så på det sättet så ser det ju inte så lovande ut. Och nu handlar ju inte denna föreläsningen om det, utan idéer om vad vi tycker är självklart och vad vi tar som utgångspunkt för vår egen världsbild och hur det ibland kan försvåra för oss att förstå det som vi uppfattar som avvikande. För några år sedan så fanns ju nationella samordnare mot våldsbejakande extremism i Sverige. Ni kommer säkert ihåg, det leddes ut av Mona Sahlin. Och de hade som en slogan, ingen föds till extremist. Och efter Putins anfallskrig mot Ukraina så har tidningarna fyllts med artiklar som försöker undersöka vad som har hänt med Putin, om han har blivit galen, hände någonting under pandemin. Man ställer olika psykiatriska diagnoser på honom och försöker förstå världen genom Putins mentala avvikelser.
Båda de här sätten att uttrycka sig, ingen föds till extremism och Putin gör det han gör därför han är galen, tar sin utgångspunkt ifrån en demokraticentrisk världsbild där det som avviker måste förklaras som någon form av någonting som är abnormt. Men man skulle också kunna säga att ingen människa föds till demokrat. Om det vore så biologiskt eller evolutionärt, eller vi nu ska uttrycka oss, att man föddes till demokrat, så hade vi inte haft en värld där endast 13% av mänskligheten levde i demokratier. Så vi föds med helt andra mekanismer och vi kan bygga samhällen som är demokratiska. Men för att människor ska bygga demokratiska samhällen så måste det någonstans komma en demokratisk impuls. Och i den meningen så tror jag inte vi ska uppfatta faktaresistens som en socialpsykologisk avvikelse, utan snarare som ett ganska alldagligt, vardagligt socialpsykologiskt sätt att förhålla sig till andra människor när vi försvarar våran identitet. Jag tänkte jag ska visa en bild som jag visat ganska många gånger, och jag vet att ni är många som sitter och lyssnar här idag, så säkert har någon lyssnat på mig tidigare. Den här bilden är när jag är ganska ung lärare, nästan 30 år gammal, och jag är på en gymnasieskola i Gotland och håller en debatt med en ung elev som har utmanat hela skolan med sina gravt rasistiska och antisemitiska och också nynazistiska idéer. Jag kommer besegra den här eleven i den här debatten, och debatten kommer så småningom sluta i högsta domstolen. Som ni ser så är det jag som står där till vänster innan jag har blivit så gråhårig och fått långt skägg, och eleven sitter till höger och han vet mycket väl om att jag använder den här bilden. Mellan oss så står det en overhead, och ni som är under 35 kan ju passa på att googla det. Det jag håller i vänster hand är olika overheadbilder som är olika rasistiska flygblad som delades ut under 90-talet och som den här eleven hade distribuerat. Och vad jag gjorde med de flygbladen var just en källkritisk genomgång och tittade på hur den påstådda faktan var uppbyggd och hur man kom till olika slutsatser. Och så hade vi den här debatten och jag dekonstruerade de här flygbladen framför eleven. Och gjorde det då på ett ganska humoristiskt sätt, vilket stressade honom och vilket fick honom att säga mer än han egentligen hade tänkt sig. Och det hela slutade med att den här eleven faktiskt fälls i högsta domstolen och den här domen blir prejudicerande för hur man ska tolka hets mot folkgrupp. Men det här är också det sammanhang där den eleven blir radikaliserad. Han blir så småningom och är fortfarande en utav norra Europas ledande neofascister. Jag ska inte tala mer om den situationen, men jag skulle vilja påpeka ett grundläggande faktum, att när vi människor interagerar med varandra, när vi talar med varandra, så gör vi alltid det i ett sammanhang. Och det vi säger och sammanhanget är alltid hopvävda med varandra, och det ena föregår inte det andra, utan de är simultana med varandra. Så människor säger inte det de säger därför de är det de är, utan när vi har sagt något, när vi har gjort något och omgivningen har varit där och fått möjlighet att värdera och bedöma vad det är vi har sagt och vad vi har gjort, så utvecklas eller bildas och formeras våran identitet. Om jag växer upp i ett hem med ett homofobt språkbruk eller ett sexistiskt språkbruk eller ett rasistiskt språkbruk, så kommer det vara det språket jag tar över. I hemmet lär jag mig att tala hatets språk. Och när jag kommer till ett visst sammanhang så kommer jag med det språket. Att födas i ett rasistiskt hem innebär att jag får ett rasistiskt språk. Men den rasistiska identiteten uppstår i den konfrontation som äger rum med en icke-rasistisk omgivning, när rasismen som är normalitet i hemmet plötsligt blir en avvikelse.
Så vi behöver alltid fundera över vad vi kan göra kring det här sammanhanget. Det är väldigt lätt till att vi vill reglera individen som tänker fel, som är faktaresistent, som har extrema åsikter eller icke önskvärda åsikter, och fundera på hur vi ska reglera, hur vi ska korrigera den. Men vi behöver också fundera på, jag säger inte att vi inte ska göra det, men vi behöver också fundera på vad vi kan göra åt sammanhanget. För sammanhanget och det som sägs hör ihop med vartannat. Och sammanhanget kan vara en del utav lösningen, eller sammanhanget kan bli en del utav, om vi då använder det ordet, radikaliseringen. Så själva idén att vi med källkritik och kunskaper kan lösa upp alla mellanmänskliga problem, tror jag att vi förstår att det är en otillräcklig tanke. Det är inte en fråga om källkritik eller en viss sorts kunskaper Putin behöver tillgodogöra sig för att återkalla sina trupper från Ukraina, utan det är väldigt mycket mer än det som är inblandat. Men i den demokraticentriska världsbilden så tänker vi ändå att demokratin och vårt sätt att vara och tänka och tala är det normala. Och om vi bara anstränger oss så kommer alla komma till den slutsatsen. Det är kunskaper som fattas. Kunskaper är en del, men det är ytterligare någonting annat. I alla mellanmänskliga samvaron så kommer det alltid finnas kontroversiella frågor. Och inom forskningen om kontroversiella frågor i undervisningen så brukar man skilja mellan beteendemässigt kontroversiellt, ideologiskt kontroversiellt och kunskapsteoretiskt kontroversiellt. Det senare kanske vi kan lägga åt sidan för dagen, med kunskapsteoretiskt kontroversiellt. Det betyder att vi inte har något vetenskapligt säkert sätt att fastställa vad som är rätt och vad som är fel. Men forskningen påvisar ganska tydligt att vi blandar ihop beteendemässigt kontroversiellt med ideologiskt kontroversiellt. Det vill säga människor som har ideologiskt radikala eller extrema eller oönskade åsikter. Vi tenderar att betrakta dem som ett beteendemässigt problem och hantera dem som ett beteendemässigt problem. Inte minst inom skolan. Därför det finns en överordning i förhållandet vuxna barn, vuxna ungdomar, lärare, elever. Så att det är lätt till att vi ser på ett beteende som behöver korrigeras. Så säger man inte, så talar man inte. Vi har en värdegrund vi är överens om här på den här skolan. Och då är vi återigen helt och hållet på den arenan där det är individen som avviker som på något sätt ska korrigeras, istället för att vi funderar på faktaresistensens socialpsykologiska sammanhang och vad vi kan göra åt det. Och då tänkte jag ska säga någonting om detta. Först och främst tänker jag att det är viktigt att man alltid får lov att säga vad man vill. Om vi ska kunna ha ett samtal så måste alla som inbegripna i samtalet få lov att säga vad de vill, precis vad de vill. Men det finns tre begränsningar till detta. Det ena är att det får inte strida mot lagen. Och bara den punkten i sig kan ni omedelbart identifiera att den är bara meningsfull i ett demokraticentriskt sammanhang. I väldigt många andra länder, sådär 87% av mänskligheten bor, så kanske man måste säga saker som strider mot lagen för att ett samtal ska gå framåt. Så att det är onekligen kontextbundet. Men okej, vi tänker oss ett svenskt klassrum. Här får man säga vad man vill, menar jag. Bara det inte strider mot lagen. Det som är olagligt i samhället är stort och olagligt i klassrummet. Och vi kan naturligtvis i detalj diskutera när hets mot folkgrupp är hets mot folkgrupp och så vidare. Men det är en helt annan föreläsning. Men du får inte avsiktligt hetsa mot folkgrupp i klassrummet. Därför det får du inte göra i samhället i stort heller då. Den andra punkten är att avsikten med det du säger får inte vara att uppröra någon. Det betyder inte att människor inte tillåts bli upprörda av det du säger. Vi måste få lov att säga saker som är upprörande. Men vi måste kunna göra skillnaden mellan att säga saker som är upprörande och att i sig vilja uppröra någon.
om jag säger någonting därför att jag vill att du ska bli ledsen, därför att du ska känna dig obekväm eller att du ska tystas och så, då fyller det ju verkligen ingen funktion för ett samtal. Men jag måste få lov att uttrycka saker som är viktiga för mig. Och det här i sig någonting som är ett delikat problem att träna på, och jag återkommer till det i nästa slide då. Men om vi inte tränar på detta i skolan så är det svårt att veta exakt var någonstans vi ska träna. När vi idag talar om att vi lever med en ökad polarisering i samhället, så skulle jag väl säga att det finns ganska lite forskning som tyder på att vi ideologiskt eller åsiktsmässigt eller värderingsmässigt är mer polariserade idag än tidigare. Det är mycket trögare processer att ändra våra åsikter och våra värderingar. Däremot så lever vi med en affektiv polarisering. Det starka uttryck är någonting som vi möter ständigt och jämt. Desto större anledning att fundera på hur vi ska förbereda våra elever att ge sig in i diskussioner där det finns starka åsikter, men att undvika affektiv polarisering. Polarisering mellan åsikter får lov att finnas, men den affektiva polariseringen hjälper inte till att hålla ihop samhället. Så hur ska jag kunna uttrycka mig? Och hur ska jag hitta det i mig själv, den här demokratiska impulsen, att jag vill säga något som är viktigt för mig, men jag tänker inte säga det bara för att göra dig upprörd. Och den tredje delen här är att det jag ska säga måste vara relevant i förhållande till den undervisning jag har planerat. Och det kan tyckas vara banalt, men detta är viktigt utav flera olika skäl. Vi har sett också då i forskning och i annan utvärdering att när man kommer till svåra kontroversiella frågor i skolan är detta någonting som vi ofta eller gärna outsourcar eller förlägger till temadagar, sammanhang som blir trygga för lärarna att undvika konfliktfyllda situationer i klassrummet genom att förlägga konfliktfyllda ämnen till temadagar eller bjuda in olika intresseorganisationer att tala om de frågorna, så får de ta den konflikten så att säga. Det är ju naturligtvis problematiskt i sig då, men samtidigt blir det ännu mer problematiskt därför att det är inte bara frågorna i sig då, menar jag, som vi ska diskutera, utan vi måste lära oss hur vi ska diskutera. Vi måste förstå hur vi kan arbeta med det här sammanhanget. Helt enkelt att skapa en demokratisk impuls. Och då för att främja ett gott samtal, och så har jag några stycken punkter om, i alla år som jag själv undervisat elever och idag när jag är verksam som forskare och intervjuar människor i extrema rörelser, så är det fortfarande någonting jag har med mig i alla möten och alla samtal. Men när jag hade elever så var detta någonting jag rent konkret undervisade dem om. Hur människor rent socialpsykologiskt fungerar och några stycken grundläggande punkter som vi bör checka av innan vi uttalar oss, så att säga, eller innan vi uttrycker oss. Det är tre punkter, och den första punkten är att ställa tre frågor till sig själv. Är det jag ska säga, är det sant? Och det kan ju tyckas vara banalt då, att man ska driva någon form av källkritik mot den egna utsagan. Men på en socialpsykologisk nivå så är lugnen institutionaliserad. Det rutinmässiga vardagliga ljugandet för varandra institutionaliserat och också accepterat. Jag skulle till och med våga påstå att i vardagens socialpsykologi så den som kommer med små lögner för att vinna en diskussion uppfattas som ett mindre problem än den som försöker göra en källkritisk analys av ett påstående. Eller för att uttrycka mig konkret då. Om ni tänker er att ni sitter runt ett fikabord och diskuterar, vad vet jag, Oda hade uppe det här med olika dieter. Ni sitter där och pratar om olika dieter och så plötsligt så blir situationen lite affektiv. Och då är det någon som kommer säga att men vet du vad, jag läste i Svenska Dagbladet nu i helgen. Det fanns en artikel som
handlade om en forskningsstudie från Harvard där man hade visat att precis det jag säger, det är den absolut bästa dieten som finns. Och alla som sitter runt det här bordet vet om att det där stämmer förmodligen inte. Om det överhuvudtaget så har gjort en sån studie så kom den inte fram till det resultatet. Och det är högst tveksamt om det en gång stod någonting om detta i Svenska Dagbladet alls. Men det är accepterat i vardagen att vi säger sådana här saker för att komma förbi så att säga. Så ljugandet är inte någon avvikelse utan det är ett socialpsykologiskt smörjmedel för att få allting att flyta på. Om jag då skulle bemöta dig om du hade sagt någonting om den här studien genom att säga att då tycker jag du ska ta fram den artikeln. Ta gärna fram forskningspapret också som ligger till grund för detta så vi kan utvärdera det. Det vill säga det vi gör inom akademin på seminarier när studenter lägger fram texter och ber om referenser. Om vi i vardagen skulle bete oss som vi beter oss i akademin vid seminarier så skulle vi snart uppfattas som ganska otrevliga och sådär. Det här är ju grundläggande kunskaper om vi fungerar som människor och som vi kan undervisa våra elever om. Så att ljugandet är ingen avvikelse. Så därför behöver jag alltid fråga mig själv, är detta verkligen sant det jag säger? Nästa fråga är ju då, är det relevant det jag tar upp? Och det kan också tyckas vara en självklarhet. Men både du och jag vet ju hur det är när vi hamnar i ett gräl med vår bättre hälft och vi känner att vi är på väg att förlora den här diskussionen. Vi får kritik som är välgrundad för någonting vi har gjort. Men samtidigt så har vi kommit lite i affekt och så känner man att det känns inte rättvist. Själva kritiken är nog helt rimlig men det här känns inte roligt att få det här skället. Så vad gör vi då? Då vänder vi gärna på det och säger, jo, ska du säga, men förra veckan så var det du som tog bilen. Eller vad det nu är vi grälar om. Det som ibland på nätet kallas för whataboutism. Den här diskussionen kan jag inte vinna, alltså talar jag hellre om någonting annat. Där jag känner att jag är på säker mark. Detta är också vardaglig socialpsykologi som vi behöver undervisa om. Den tredje delen är att fråga om det jag ska säga, är det snällt? När jag väl står där och känner att nu är jag på väg att vinna den här diskussionen. Jag har fakta på min sida. Jag har lyckats undvika whataboutismen. Och nu kommer jag med mitt avgörande argument. Hur är jag som människa då? När jag framför det. Det är väldigt lätt att vilja triumfera och du vet ju själv hur det känns när man har gjort ett nederlag. Så om jag är på väg att vinna en diskussion, vad kan jag göra för att den andra ska vara bekväm i det? Och det är ju någonting som också är väl värt att fundera över. Ofta är det väldigt enkelt genom att säga, jag tyckte det var en jätteintressant diskussion. Det här som vi hade. Jag lärde mig en hel del på det. Och det märks att du är van vid att diskutera. Det var jättekul det här. Det affektiva som kommer in i de här diskussionerna. Det är ju känslor. Och känslor är ju budbärare av mänskliga behov. Och de här mänskliga behoven behöver valideras. Så om jag märker att du är upprörd och sådär. Vad kan jag göra för att validera din upprördhet och vad kan jag göra för att du ska känna dig bekväm och icke förminskad i det samtalet vi har. Den andra delen är då att gå in i varje samtal med inställningen att jag kan ha fel. Inte så att jag tror att jag har fel i sak, men det är någonting här jag inte har förstått. I alla år som jag har arbetat med och intervjuat och forskat om människor i extrema rörelser så är det en självklarhet att jag behöver fundera på vad är det jag inte har förstått här? Vad är det som är angeläget för dem? Varför har de gjort de livsvalen de har gjort? I den stunden jag slutar och fundera på vad det är jag inte förstår och vad jag vill förklara för den andra, så upphör det omedelbart att vara ett samtal och blir en debatt. Och debatten har ju verkligen sin plats i en demokrati.
Men debatten brukar ju sällan vara en bra form för att avgöra vad som är rätt och fel i ett visst sammanhang. Precis som Olof säger, lika lite som kunskap är någonting som kan handlas på en marknad eller avgöras av marknadskrafter, så är ju inte heller nödvändigtvis så att kunskap kan avgöras genom en debatt, vem som har mest power med sig in i diskussionen. Däremot är ju samtalet, det vetenskapliga samtalet, det vardagliga samtalet en ganska bra form för att värdera vad som är rimligt och vad som inte är rimligt. Men samtalet är helt och hållet beroende av att jag är kvar i upplevelsen och nyfikenheten på att undersöka vad jag själv inte har förstått. Och den tredje delen är att uppmuntra de elever som vi undervisar att alltid lyssna på den andres bästa argument. När vi slutar lyssna efter de bästa argumenten och börjar leta efter de sämsta argumenten, då är vi kvar i debatten. Jag försöker hitta svagheterna i det du säger för att triumfera. Men om jag vill förstå dig, om jag vill förstå vad som driver dig, så måste jag göra mig nyfiken på vad finns det för rimlighet i det du säger. Dels vad är det för behov detta är uttryck för? Och vad är de allra starkaste och viktigaste argumenten du gör uttryck för? Så avslutningsvis, jag brukar kalla det här, och vi är några stycken som kallar det för empatisk nyfikenhet. När vi kommer i konflikt med varandra, när vi blir så där faktaresistenta och så där, då är vi ju i en coping. De flesta känner nog igen den här copingen i form av aggressivitet när det hettar till i diskussionen. Men aggression är bara en, alltså attack är bara en av tre vanliga copingstrategier. En annan copingstrategi är ju freeze. Att man inte säger någonting överhuvudtaget, att man låtsas om, att man inte är en del av samtalet. Och flight, att fly undan, att vilja föra över frågan till någonting annat. I en annan strategi, jag tror vi märker den affektiva polariseringen just när den är på attack, när den är aggressiv. Men vi måste också då tänka på att den också kommer i form av att folk ger upp och vara med i diskussionen, är tysta eller försöker undvika. Så den empatiska nyfikenheten tar sikte på att ge eleverna en ökad möjlighet att förstå sig själva. Det jag nu talar om är inte bara att undersöka källkritiskt de olika påståendena som man framför, utan att man ges möjlighet att fundera över varför är detta viktigt för mig? Varför känner jag som jag känner kring de här frågorna? Jag måste förstå mig själv. Det andra är, och som väver ihop mycket väl med vad Olof säger, att acceptera att vi lever i en multikomplex värld där vi inte kan få svar på några helheter eller någonting som är komplett, utan vi lever i en fragmenterad tillvaro som vi bara delvis kan ha perspektiv på. Men det allra viktigaste och det som är kärnan är det jag talat om idag, att hjälpa våra elever att öka deras förmåga att göra sig förstådda så som de önskar bli förstådda. All min erfarenhet av de här affektiva diskussionerna och faktaresistensen är att de uttrycks av individer som inte riktigt förmår att säga det som de skulle vilja säga på ett sådant sätt att de blir förstådda så som de vill bli förstådda. Och då har samtalet väldigt små förutsättningar att lyckas. Tack för det. Stort tack, Christer. Klockan börjar närma sig 4, men jag vill ju såklart ställa någon fråga till dig också. För er som måste gå så kan jag lugna er. Hela det här eventet kommer ligga på Internetstiftelsens YouTube-kanal i efterhand om ni måste smita iväg nu. Men Christer, jag fastnar ju på den här overhead-bilden och fundera lite på
Hur har liksom den här faktaresistensen, socialpsykologi, förändrats över tid i och med att vi blir allt mer digitala och sköter våra diskussioner och debatter på nätet? Ja, på väldigt grundläggande sätt skulle jag säga. Och vilket gör att den här frågan är väldigt angelägen. En av sociologins stora 1900-talstänkare, senare hälften, Goffman. Goffman brukar tala om backstage och frontstage, hur vi som människor beter oss när vi är frontstage och hur vi beter oss när vi är backstage. När vi är frontstage eller när vi är onstage, då har vi roller i ett visst sammanhang som vi företräder. Man företräder inte bara vem man själv är, utan man företräder kanske det yrke man representerar eller någonting annat. Och som begränsar hur vi uttrycker oss, vad vi uttrycker, vad som är meningsfullt att tala om. Backstage har vi ett helt annat sätt att tala. Där kan vi tala illa om varandra eller där kan vi skämta på sätt som vi inte kan göra från stage. Det här är ganska intuitivt för oss alla, men är helt och hållet grundläggande för att förstå hur vi fungerar som människor. Och också inte minst då, vilka är det som traditionellt har varit utstängda från viktiga, inflytelserika backstage-scener så att säga. Men det som sociala medier har gjort är att det har åstadkommit en stor förändring i att det som är traditionellt backstage-beteende, så som vi talar backstage, gör vi plötsligt frontstage. Vi beter oss som om vi vore backstage, fast sociala medier är frontstage. Så det som sägs är inte nödvändigtvis någonting som inte har sagts tidigare, men det sägs i sådana sammanhang att det får välja konsekvenser. Det blir hörbart för dem som normalt sett inte skulle höra detta. Och med detta finns det vissa fördelar, men också uppenbara nackdelar. I grund och botten förändrar det mänsklig socialitet, vilket gör att det vi talar om här idag är oerhört viktiga frågor för överskådlig tid framöver. Tack Christer, det får bli dina sista ord. Vi måste avsluta tyvärr. Stort tack också till alla er som tittat. Belöningen för er som ändå hängde kvar här och lyssnade på Christers svar, det är att precis när sändningen är avslutad så kommer det komma upp en liten skylt med tips på hur ni kan få 20% rabatt på internetdagarna som är 20-21 november. Och som jag redan har sagt så kommer de här föreläsningarna att poppa upp på YouTube, Internetstiftelsens YouTube-kanal. Tipsa gärna kollegor och andra som ni tycker bör ta del av den här kunskapen. Sen vill jag också säga att vi kommer skicka ut en enkät som vi gärna vill att ni svarar på. Det tar inte så lång tid, men det kommer hjälpa oss att göra ännu bättre event i framtiden. Titta också in digitalalektioner.se som är vår egen lärresurs. Kostnadsfria lektioner i digital kompetens för grundskolan med lärhandledningar. Där kan man också lyssna på en podd där andra lärare som jobbar med digital kompetens pratar om just det. Men det får bli de absolut sista orden. Jag älskar mitt jobb när jag får ta del av så här mycket kunskap och hoppas att ni också uppskattar att vi vidareförmedlar den. Ha en fortsatt bra dag allihopa. Hej då!